lyssnar ju på dig. Och det är ju... Nej, jag har en, alltså det som jag tackar Gud för, det är att jag har en gåva. Jag känner att jag kunde höra så på text. Jag kunde höra den här texten passar till den händelsen, till det här bitet, okay, till den här känslan. Mm. Så att jag skrev en massa texter och så var grabbarna i studion. Jag ringde från mobilen i cellen. Mm. Och då var grabbarna i studion och jag bara, okej, kicka det här bitet. Då kickar de den och jag bara, Sebbe, kör den här versen. Och då bara jag köra, nej, skit i den här. Kör den här versen istället. Ja, men nu det här passar, det här är fett. Så kör det, förstår du? Vi håller på så hela tiden. Vilken är din favorittrack? Om du fick välja, kanske det är som att säga, välja ett av dina barn. Alltså, den bästa, det är typ Livets gång och Ånger och kamp. Och, det är väl typ, och Bassystemet, den är så, alltså, den är så kef produktionsmässigt. Alltså, den är så B egentligen om man ska jämföra, om man ska se från ett professionellt synsätt. Mm. Men den här låten, den har gett mig så mycket terapi, du vet, när jag har suttit i de här mest jobbiga situationerna i bunkrar och sånt, att den låten, jag älskar den. Mm. Även fast många tycker att den är B. Den är B. Mm. Och sen så har du någonstans hamnat i ett läge där du idag muckar om typ 12 månader. Mm. Hur känns det? Det känns... Jag har inte riktigt fattat det. Nej, jag förstår det. Men jag kommer ut på utsluss nu om en månad. Mm. Och då är jag ute varje dag, hela dagarna. Då kan jag jobba med... Jag ska köra ett skivbolag nu. Mm. Och du har släppt en bok. Innan vi går in på skivbolaget och AAA och allting, så har du ju skrivit en bok också. Ja, Spelet i spelet. Där jag själv är med i. Ja. Värsta grejen. Jag tror alltid jag skulle vara med i en bok. Alltså, men det är coolt. Hur har den processen varit? Som en... Ja, men det var ungefär... Jag fick ju skrivandet där med musiken. Ja, så jag lärde mig liksom att berätta en berättelse i en koncentrerad form. Som är liksom i verser. Mm. I tre verser. Då kunde man berätta en berättelse och ge en känsla till någon. Mm. Och med bok var det ungefär samma sak. Alltså det, man måste lära sig struktur och så. Och dramaturgi och sånt så att det ska bli intressant. Så det jag gjorde, det var bara att jag förlängde bara historien. Alltså jag gick mer i djupet och tog detaljer. Mm. Så att det var liksom en naturlig... Ser vi en fortsättning på den? Ja, absolut. Jag kommer släppa en andra del då. Så kommer handla om de här sakerna som vi har pratat som om vi har under pratat intervjun. Om. Men jag kommer gå in mer i detaljer. Okej. Vi ser fram emot det. Och idag... ute varannan vecka. Mm. Såklart, jag hade glömt fängelsesystemet. Och jag... Du är rehabiliterad. Ja, allt är relativt. Varje gång du är hemma är du i studion. I studion. Vart är du på väg? Jag är på väg att öppna ett skivbolag då. Jag fixar lokalen. Kommer ligga där vid Odenplan. Precis. Och vi kommer bygga studios och kontor. Mm. Och så har jag signat en artist, riktigt bra. Som är brutal. Och så har jag en annan artist också. Mm. Så jag börjar lite försiktigt nu med två artister. Och jag tror verkligen på min artist. Så det är jättekul. Och varje gång vi är i studion så är det hur roligt som helst. Så blir det bättre och bättre. Mm. Och med familjen, allting funkar med familjen. Trots att du har varit borta väldigt, väldigt ja, länge. Ja, min son, jag har ställt upp för honom alltid. Jag har funnits där och mamman har alltid påmint honom om att. Mm. Om att jag är liksom bra pappa, att jag har brytt mig om honom och så vidare. Så att, för det känns ju verkligen att det är så. Ja. Så jag är väldigt nöjd med den biten. Mm. Och jag älskar min son och han uppskattar mig och han accepterar mig för den jag är. Liksom. Han förstår. En fråga. Blir man van av att sitta inne? Ja, alltså efter så lång tid, absolut. Mm. Men... jag är välsignad eftersom att jag har aldrig riktigt gett mig 100% i det här fängelselivet. Nej. För vissa har ju svårigheter med att liksom, hålla kontakt med yttervärlden när de sitter i fängelse. De vill inte hålla kontakt med yttervärlden för att de får ångest. Det blir svårt att hantera. Precis. Men jag på något sätt, tack vare musiken och min kreativitet, alltid haft den här yttre kommunikationen. Ja. Så att för mig har det varit mycket enklare och du vet, jag är väldigt tacksam för musiken att liksom det gav mig den här stimulansen för att kunna klara av de här tiderna i stängda bunkrar. Jag satt i 6 år alltså inlåst från 21-22 timmar av dygnet. Så att för mig har det varit en ganska
bortskämd resa om jag ska vara ärlig. För det har kommit mycket framgångar under tiden och liksom glädje och, och roliga saker. Man har fått ett erkännande och man har byggt upp någonting och så vidare. Så att jag är en väldigt bortskämd fånge om jag ska vara ärlig. Och nu när vi är inne på just det, vilket vi har varit de senaste timmarna här. Så ändå så måste jag än en gång, vi har ju som vi säger på dialogiskt, mötet med mig själv. Var är du nu när du möter dig själv? Vad skulle du säga till dig själv? Jag skulle säga var glad över det du har åstadkommit. Oavsett din bakgrund och alla misstag du har begått under livet. Och se till bara att fortsätta att vara kreativ, produktiv och fortsätta tro på dig själv. Och vara väldigt försiktig med dina steg framöver. Det är väl det. Det är bra. Och det är en bra sammanfattning över livet. Är du nöjd med dig själv? Ja, jag är ganska nöjd. Jag är för fet just nu, men annars så är jag nöjd. Alltså. Jag tycker att jag måste bli en lite mer uppmärksam människa också. För att när jag blir väldigt enkelspårig när jag ger mig in i någonting. Mm. Och då tappar jag liksom vyn på saker som också är viktiga. Men jag är så insnöad i mina liksom projekt och visioner att det kan bli lite självisk ibland. Mot folk som är runt omkring. Så ibland så ser du bara träden istället för skogen? Precis. Så att jag måste bli bättre på det där. För att jag blir så manisk. Och jag måste tänka på min son och alla nära och kära som har väntat på mig. Så jag kan inte bara komma ut och bara köra liksom. Vi hoppas att du landar fridfullt. Vi på Dialogis är väldigt tacksamma att du kom. Det är nära för oss. Tack för inbjudan. Verkligen, du är min bror. Tack.